Men det räcker inte med att vi är den trevligaste butiken. Du ser, vi måste också vara den snabbaste butiken. Vi ska ge möjlighet till tid för familj. Snabbt fram till kassan, betala och sen hem till det viktiga. Det är det vi står för. Jag hittar inte hållplatsen. Pengar är så jävla tröttsamt och tråkigt och stelt. Så det är bättre att föra med normala scratch your back and your scratch mine ungefär. Surprise, yes.